Vi har vår programpunkt nu som handlar om källkritik och lite grann analys och förståelse av det nya medielandskapet som vi har pratat om tidigare under dagen. En panel av fyra experter med lite olika områden som vi börjar med att få presentera sig själva och lite grann utifrån sin ingång säga några ord om det här nya landskapet som vi i forskningsprojektet tycker att se, där sociala medier och traditionella medier samverkar på nya sätt, vilket ger upphov till en rad utmaningar och nya möjligheter också. Så, varmt välkomna. Tack så mycket. Ska jag börja eller? Börja du, Johan. God eftermiddag allesammans. Johan Victorin heter jag. Jobbat som officer större delen av mitt yrkesliv. Och de sista åren då med underrättelsetjänst operativt och sen på MUST innan jag slutade 2013. Och är numera min egen och bedriver då competitive intelligence. Det vill säga hjälper företag att förstå sin omvärld egentligen. Konkurrent och teknologiska framsteg, politiska beslut etc. Jag är licensierad master i competitive intelligence, så jag har haft en liten möjlighet att jämföra så att säga, den militära underrättelsetjänsten med då affärsunderrättelsetjänster som jag kallar det för då. Och det är väldigt, väldigt intressant, väldigt mycket faktiskt väldigt likt också. Det är samma process och så. Det är många verktyg som används på samma sätt då. Men jag tänkte säga så här att jag är faktiskt ganska pessimistisk. Jag ska också säga att jag är ledamot i Kungliga Krigsvetenskapsakademin, så att jag studerar och har studerat så att säga konflikter och krig under lång tid. Och jag är ganska pessimistisk när det gäller just det här området. Därför att informationsvolymen blir allt större. Den kurvan går så här, och det är framförallt innehållet i bilder som växer på mycket. Medan då din och min varseblivning, den är i princip konstant. Vi är ungefär lika intelligenta som människor har varit genom alla tider. Nu finns det naturligtvis stöd för detta. Man kan ha automatiserade verktyg som kan hjälpa oss att bearbeta information och göra den presentabel för någon som sen ska analysera den. Men kopplat till det nyhetstempo som finns numera och den mediekris där antalet så att säga, kommunikationsexperter i Sverige, eller kommunikationsdirektörer, kommunikationschefer, pressfolk är mer än vad landets samlade journalistkår är, och man liksom drar in tjänster på landsbygden och såna här saker, så samverkar de här fenomenen med varandra. Och vi ser också en minskad betalningsvilja för information. Det vill säga att vi alla här vänjer oss mer eller mindre att information ska i princip nästan vara fri. Och det är en väldigt fin tanke, och det gör att det blir väldigt svårt att då försöka så att säga, kapitalisera på information och underhålla ett journalistiskt system. Medan det däremot då finns de som satsar oerhört mycket på att förmedla sina budskap. Vi kan gå till näringslivet som jag var inne på här med kommunikation. Men det finns ju även då exempelvis då ryska staten som satsar otroligt mycket. Dagens Nyheter hade ett reportage om IS-propaganda här igår. Väldigt kvalitativ så att säga, propaganda och desinformation som förmedlas till oss. Och man satsar det här. Och här blir det någonstans en obalans där vi som normala mediekonsumenter försöker liksom finna sanningen. Och det är ju så att säga journalistikens uppgift att granska och rapportera sån här. Men så samtidigt så används det här fenomenet då som en krigföringskanal helt enkelt. Och det här är väldigt, väldigt svårt att förhålla sig till, tror jag, om du jobbar inne i den här sektorn. Där du som är i den här sektorn blir ett verktyg för olika aktörer. Vi kan ju se morgonens händelser här med det här nedskjutna planet också som ett typexempel på hur du omedelbart startar olika narrativ om vad det är som har hänt. Och nu, precis nu så säger president Putin att det är en turkisk F-16 som har skjutit ner det här ryska planet. Men man vidhåller ju då på bägge sidor att man har rätt. Det vill säga att turkarna säger att den har kränkt oss och då ryssarna säger att det absolut inte varit inne. Så att, jag tror jag stannar där då, så att inte inledningen blir för lång. Ska vi faktiskt hoppa till Kristina för att lite grann bryta upp perspektiven? Ni ligger lite närmare varandra. Okej, tack. Jag heter Kristina Alexandersson och jag är chef för internet i skolan på Stiftelsen för internetinfrastruktur, eller Internetstiftelsen i Sverige som heter. Det är ju lätt att liksom måla svart, och det skulle jag också kunna göra. Jag går ändå ut och tror att det finns
Jag tror på människans möjligheter och jag tror på de ungas möjligheter. Jag tror det handlar om kunskap. Och utifrån mitt perspektiv där jag ofta tittar på skola och barns kunskaper när det kommer till medier och framförallt till det nya medielandskapet, så kan jag säga att när kunskaperna är ganska små i skolan så används inte de här verktygen. Och icke desto mindre så tror inte jag det här är rocket science det handlar om. Jag tror att faktiskt vi kan med ganska enkla medel och med resurser lära ut hur informationshantering och informationsvärdering ska ske. Och där barn och ungdomar har den potentialen i sig, precis som vi har det. Det är ett samtal som måste föras. Och vi måste föra det samtalet hela tiden. Det är ingenting som vi kan tro att vi har gjort klart en gång. Utan det är ett pågående samtal om vad som är sant och falskt. Och vem som vill påverka oss i vilken riktning och inte vilken riktning. Men vi kan inte abdikera och säga att det är nattsvart. Vi kan inget göra. För världen styrs av multinationella företag som drivs av annonsintäkter. Så enkelt kan det inte vara. Vi måste tro på möjligheterna. Och de möjligheterna ligger i utbildning och kunskap. Det är vad jag tror på. Tack så mycket. Varsågod. Ulrik eller Jack, vem känner sig med? Jag kan hoppa på här då. Jag heter Ulrik Franke. Jag arbetade tidigare på FOI, Totalförsvarets forskningsinstitut, och hade då en del med Johan att göra. Nu sedan ett par månader så är jag istället på SIX, Swedish Institute of Computer Science, där vi jobbar med att, så att säga, forskning som tittar på digitaliseringen och automatiseringen och vad det har för möjligheter för svenskt och internationellt näringsliv i princip. Industriell IT kan man säga. Jag skulle vilja göra någon form av syntes här då mellan de här perspektiven vi har hört. Alltså å ena sidan, det finns fantastiska möjligheter och som vi hörde före lunch också här. Alltså vi ser ett paradigm, det gamla liksom avsändaren talar till publiken, bryts upp. Vi går mot mer tvåvägskommunikation i medielandskapet. Och det möjliggör realtidsrapportering, det möjliggör en helt annan möjlighet för både nyhetshusen och mediekonsumenterna att hålla sig informerade. Men det finns naturligtvis risk att det här slår fel och det finns gott om exempel på det. Jag brukar ibland lite elakt lyfta upp den här händelsen 2012 när Skövde Nyheter dödförklarade Margaret Thatcher. För de hade tittat lite snabbt på något falskt Twitterkonto som sade sig vara Sky News och så gick det in i tidningen. Och det är sånt som händer. Och frågan är då vad gör vi åt? Och där är jag böjd att tänka ungefär som du att källkritiken här är A och O och vår förmåga att tänka kritiskt och reflektera kritiskt. Och jag tycker att en tänkvärd analogi som jag ska avsluta med innan jag lämnar över till Jack, det är att tänka på hur förhåller vi oss till de tvivelaktigheter och rena lögner som har publicerats i tryckta medier i många decennier. Jag tänker på horoskopen. De har alltid stått där i tidningen. Och vi är väldigt få som tycker att när man förbjuder dem, ta bort dem. Vi lär oss att hantera det. De får vara kvar där. De får finnas på finaste, kanske sista sidan, men ändå. De finns i de fina tidningarna, de finns där varje dag. Det är rena lögner, men ingen tror på dem. Det tycker jag är väldigt tänkvärt som ett av flera ingångsvärden i den här diskussionen. Men är det så vi vill ha det? Även på nyhetsplats? Nej, naturligtvis inte. Det är ju att ta upp problemet så att säga. Men det är intressant att reflektera över också hur vi kan göra oss immuna, så att säga, i någon bemärkelse. Absolut. Jack? På nätet finns det ju ingen nyhetsplats. Det är väl halva problemet lite grann. Det går inte att säga vad som är nyhetsplats, utan där en DN-artikel kan ligga bredvid en viralnews24.nu som ser ut att vara ganska seriöst men som på intet vis är det, så blir ju själva termen nyhetsplats ganska tom. Men istället för att låta deprimerad så kan jag ju istället säga att jag heter Jack Werner och är en journalist som fram tills på fredag arbetar på Dagens Industri med tech- och startup-sajten DI Digital som går ut på att besvara frågan vad blir nästa Spotify kan man väl säga, kort och gott. Därefter så kommer jag vara en frilansjournalist och ägna mig åt att göra en podcast för Sveriges Radio som handlar om spökhistorier på internet, bland annat.
Och jag har tidigare arbetat med någonting som heter Viralgranskaren, som jag också även lite grann har följt upp under min tid på Dagens Industri genom att blogga om sanningar och osanningar på nätet. Mm. Viralgranskaren var ett initiativ som föddes i kölvattnet efter en fejkat mord som jag hittade på Facebook, där det påstods att en kvinna som hette Marcia Karlsson hade mördats av hennes svartsjuka expojkvän. Och eftersom att denna expojkvän var en invandrare så hade tidningarna i Jönköping, där hon bodde, förbjudits att skriva om detta. Det var rakt av tvärfejk och det kunde jag ganska enkelt visa. Och ur det egentligen så föddes initiativet, eller idén att det här borde vi göra mer systematiskt, och det här borde vi också säga att vi gör. Halva grejen med Viralgranskaren var att högt och tydligt deklarera att här, nu ska ni komma till oss med den här typen av grejer ni undrar om på nätet. För att den ledsamma slutsats som jag någonstans har dragit av liksom den här typen av fejksaker på nätet är att många människor har liksom inte ens en typ av, det finns ingen friktion mellan intake utav information och att man sen distribuerar vidare den på sociala medier. Utan vad som händer är en väldigt friktionsfri bara jaha, och sen så går det vidare. Eftersom att jag tror att man är väldigt invand vid en syn där all information som kommer till en av god gammal vana av att i 100 år har fått läsa redaktionella produkter, så är man van vid att någon annan har redan gjort jobbet åt den. Allt jag behöver göra som konsument av information är att säga hur förändrar det här min världsbild? Vad gör det här med min världsbild? Och nu plötsligt har vi makten att distribuera information, och då har vi inte tagit med oss. Då har vi inte fått, vi har inte det här frågetecknet inom oss. Så att om allt annat blir aska och faller ner i någon sorts avgrund, så är jag ändå glad om Viralgranskaren har kunnat krångla ihop det här utropstecknet till ett frågetecken i mediekonsumenters ögon på nätet. Tack så mycket. Nu har vi då haft en pessimist, en optimist, en mittemellan. Vad skulle du placera in dig själv, Jack? Det beror ju lite på. Jag brukar, när jag drar de dummaste av alla de exemplen på saker och ting som jag har debankat, typ till exempel Miljöpartiet vill förbjuda bruna bönor för det kan uppfattas som hets mot folkgrupp. När jag berättar om den sortens grejer, eller för den delen Gudrun Schyman vill förbjuda skägg, allt det här är ju lögner som verkligen har fått människor att få hjärtinfarkter av vrede. Alltså, ni ska inte tro att det här är sånt som någon har viftat bort. Utan det här är liksom saker som människor har varit så förbannade för. När jag pratar om de sakerna så brukar jag ju se väldigt ledsen ut. Över the current state of things. Men jag tror också att man ska hålla det i minnet. Och jag försöker göra mig själv bättre på det. Att hålla det i minnet att många gånger representerar, som vi också kommer prata om och som du också stått om i rapporten som vi kommer prata om, många gånger representerar den här typen av dumheter minoriteter. Högljudda minoriteter. Jag gör mycket research i Facebookgrupper som heter saker i stil med avgå, röven och motsvarande. Och där inne så, när man liksom gör den här researchen, för det är där rykten föds, så blir det ju väldigt mycket så att ens bild av all information som finns på nätet, och ens bild egentligen av vad en folklig åsikt är, det liksom förvanskas till någon typ av PK-marxisterna ska eldas upp. Alltså, och jag måste påminna mig själv väldigt ofta att det här är inte, finns ingenting som talar för att det här är representativt. Tvärtom. Public service har skyhögt förtroende i de flesta mätningarna. Det gäller att komma ihåg det. Så att, dåliga dagar är jag självmordsbenägen. Bra dagar så ser jag ett ljus i bortre änden av tunneln. Den bild som vi ritar i rapporten är ju väldigt mycket en ögonblicksbild. Det är ju så det ser ut här och nu. Och du säger att vi inte har verktygen riktigt, eller att många inte har verktygen för att kunna förstå flödena som de tar del av. Vems ansvar är det att ge de verktygen? Om vi tar en liten snabb. Någon som vill börja? I min värld blir det ju väldigt solklart att det blir skola och föräldrar, eftersom jag jobbar mot barn. Och då blir det också naturligt att i skolan eller bland oss vuxna så måste vi också kunna förmedla den kunskap. Och jag jobbar ju med kunskapsförmedling på Internetstiftelsen. Det vill säga, vi har ju tagit en del av det, precis som Jack gör. Han tar ju också en del av den kunskapsförmedlingen i Viralgranskaren. Han har bestämt sig för att jag kan förändra det här genom att upplysa och förklara hur det ligger till. Det tror ju jag också. Jag tror att det ligger ett ansvar hos oss som faktiskt har
på något sätt förstått hur den här digitala, eller som förstår den här nya digitala medielandskapet. Vi har ett ansvar att faktiskt förmedla kunskap kring det. Sen betyder det inte det att alla inte kommer att förstå, eller att alla kommer förstå att den här världen är helt styrd av ditt agerande eller det du har gjort tidigare. Så att du kommer hela tiden förstärkas i de uppfattningar som du redan har. Så att de som befinner sig i de här grupperna av Gå, Löfven eller vad de nu heter för någonting, de kommer förstärkas. Röven. Ja. De kommer förstärkas i den världsbilden, för det är så det här landskapet ser ut. Men jag tycker också att vi som utomstående förstår det här landskapet måste också kunna ställa krav på de som skapar de här tjänsterna. Vi är lite handfallna. Diskussionen här i förmiddags handlade om sociala medier, men det var ingen som sa eller krävde att man skulle kunna ställa krav på Facebook eller Twitter eller Google, och det förvånar mig. Nej, men inte i paneldiskussionen var det inte, och nu var det inte alls, det var inte er. Nej, men alltså, vän av ordning. I den paneldiskussionen var det inget, och alla var så, nej, men vi måste anpassa oss efter den här medielogiken. Vem är det som skapar medielogiken? Och hur ser den ut? Och hur gör vi den transparent? Och hur kräver vi att den här svarta lådan faktiskt blir lite mer synlig? Det måste vi också ställa krav på. Men vi har ett jätteansvar. De gånger som jag i olika sammanhang har sagt, för min käpphäst är att om vi bör införa en journalistutbildning, en grundläggande journalistutbildning i lågstadiet, det är vad jag brukar förfäkta. Och det är av skälet att då kanske vi dels rensar upp lite grann i sociala medier om någon generation, men också att då med en mer utbildad läsekrets så kommer också kraven på journalistik bli högre, och det är delvis journalistiken har problem just nu, det är ingen som säger något annat än det. Och om då läsekretsen kan ställa högre krav på journalistiken så kommer också journalistiken förbättras, och det blir en bättre symbios än den som pågår just nu, som kan uppfattas som en race to the bottom. Men de gånger som jag har sagt då så här, skolan typ, så har jag fått motröster som är att fast alla säger alltid skolan om allting. Alltså när det kommer till morötters dåliga kvalitet så är det alltid någon jävel som kommer fram med skolankortet liksom. Men det är för att alla barn går i skolan. Det är enkelt. Men då är bara frågan om lite grann hur man ska vikta det. För det blir också väldigt tacksamt att säga skolan, även om jag håller med. Så då är det bra också, som du gör, tycker jag, att också lyfta upp liksom, vilka är de aktörer som vi använder oss av just nu. För de har ju framgångsrikt lyckats göra sig till icke-aktörer. Facebook som hävdar att de inte är publicister. I någon typ av gigantisk lögn. Jag förstår inte. Jag ställer mig bakom dig där. Ja, bra. Då kan vi, ska vi distansera oss mot er? Ja, eller vad säger ni? Ja, det vet jag inte. Men svaret är väl det att det finns inte bara en instans man kan gå till och utkräva det här ansvaret. Utan olika aktörer i samhället har olika typer av ansvar här. Och jag instämmer ju att skolan är en sådan. Journalistutbildningen, även när den är så att säga faktiskt journalistutbildningen, naturligtvis en annan. Mediehusen som vi hade här före lunch har också ett ansvar. Och jag tyckte det var ändå intressant att höra vissa av dem säga sig då, nej men vår affärsidé är att inte göra oss beroende av klickflödena från Facebook till exempel. Det var befriande tyckte jag, och intressant. Och sen är det väl så att vi har ett ansvar som konsumenter också. Jag är glad att jag prenumererar på The Economist och betalar för dig och därmed stödjer kvalitetsjournalistik. Det räddar inte världen, såklart. Men det finns ett individuellt ansvar också på det viset. Sen är det lite intressant därför att Jack nämnde journalistikens roll i det här nya landskapet. Men det är ju ytterligare aktörer som har liknande beteenden. Johan, du var ju inne på ryska statens desinformation till exempel, som ju på många sätt liknar trollbeteendena som liksom finns i. De bygger ju det på en så att säga en teori om informationskriget som är, och det här kan Ulrik säkert mycket mer än vad jag kan om, från 99, Rastorgujev, om information, alltså man har ett psykiskt virus, man har väldigt matematisk approach till det här, va? Så att väldigt väldigt förenklat så skickar man ut ett budskap. Och sen så har man kanske en av 100 som tar emot det här budskapet, som inte har den här filtreringen. Och som då anpassar det till sin egen kontext, alltså i det här fallet då en svensk kontext. Muterar det budskapet lite grann och skickar ut det vidare till sin närmaste krets där några till blir fångade. För nu känner man igen budskapet lite mer, för det är mer och mer anpassat till svenska förhållanden. Och sitter man då och vet om att man har skickat ut det här, då kan man även ta upp feedbacken på det här och bli bättre på att skicka det första budskapet
nästa gång. Så att man liksom, det är så man tänker. Alltså, det här ska liksom sprida sig vidare som ett virus. Det är den approach man har. Men det där kan du... Ja, det är ditt specialområde. Ja, det är förvisso sant. Jag har studerat just rysk informationskrigföring. Men om vi höjer blicken lite så tror jag det är inte tutal om att det här är centralt i moderna krig och konflikter. Absolut. Alltså kampen om det kommunikativa rummet, kampen om hur saker och ting uppfattas är väl så viktigt som vad som händer så att säga, på ett fysiskt slagfält. Och det är ingen slump att IS uppskattas här av 50 000 Twitterkonton eller något sånt där, eller sympatisörer som sprider budskapet. Därför att det är en del av hur man vinner en konflikt så att säga. Så det är något vi måste ha med oss, absolut, något vi måste ta på allvar i vår egen försvarsplanering så att säga, och vår syn på hur vi kan skydda oss. Men sen finns det ju all den här andra desinformationen också som inte är driven av någon statsaktör så där, utan det finns ju gott om exempel på kommersiellt drivet också, som ni säkert, ni som sa här Retriever och andra stöter på. Alltså vi hade ju här i tidigare år så hade vi ju det här exemplet med de här läkarstudenterna som skrev en blogg och haussade vissa läkemedelsbolag, genomförde en kursmanipulation då på aktierna. De köpte dem när de var billiga, haussade upp dem på de här bloggen, sålde när det var dyrt och blev dömda då för detta när det hela rullades upp. Och det finns ju uppskattningar om vad gäller recensioner av produkter och tjänster på nätet, alltså vi lämnar omdömen sådär, att kanske 10-15% av dem är falska, köpta antingen då av någon som vill ha positiva omdömen till sig själv eller möjligen köpta av någon som vill ha negativa omdömen till konkurrenten. Så det där finns ju också med i hela det här landskapet så att säga, som vi pratar om. Men mycket av det här som ni beskriver känns ju ganska bekant egentligen. Är det en fråga om att det är en större skala eller är det bara en ny plattform för gamla utmaningar kring källkritik? Eller behöver vi helt nya metoder för källkritik? Hur ser ni på den väldigt stora frågan? Mm. Ja, det är ju inte... Det är ju synd att återuppfinna hjulet. När det ju finns metodik för alla de här sakerna. Det som jag ser som den stora system eller det stora skiftet är ju inte konsumtionen av information utan det är distributionen av information. Det är ju där i, och den finns det ju typ inte heller riktigt någon utbildning i alls. Alltså det finns inget krav som ligger i ens allmänbildning på samma sätt som det uppfattas som ens allmänbildning att veta om huruvida liksom Afrika ligger norr eller söder om Europa. Det finns, alltså, på samma sätt finns det inte ett krav på att man ska veta vad det innebär att sprida vidare information, vad konsekvenserna kan vara, vilka typ av grundläggande krav man ska ställa på information man sprider vidare. Och där kan jag väl påstå, det skulle jag väl kunna påstå att det är ju den stora skillnaden mellan det här och alla andra tidigare situationer där man har mumlat om att det var bättre förr. Att just i det här läget finns det faktiskt en dramatisk skillnad som är i alla fall värt att prata om. Om jag förstår dig rätt. Och ett skäl till detta, om jag får hänga på helt kort, är ju att det som tidigare var så att säga privata diskussioner som man förde med sina kompisar vid köksbordet eller på skolgården eller vid fikabordet på jobbet har flyttat ut och blivit offentliga också, vilket gör att ja, där har det skett ett skifte och plötsligt så kan det som man säger i en kontext spridas ut i en helt annan kontext. Jag menar, det är så att säga, där har villkoren förändrats och gränslandet eller gränsdragningen mellan privat och offentligt har förskjutits väldigt fort på väldigt kort tid. Informationen är ju skriftlig men behandlas och ses och beter sig delvis också som muntlig. Och det är intressant för det finns ju forskare, danska forskare som pratar om Gutenberg-parentesen som är lite kontroversiell men som jag tycker om, som är att information var huvudsakligen muntlig fram till det att Gutenberg uppfann tryckpressen. Och då blev ansedd information, kan man väl säga. Då blev den ansedda informationen skriftlig, statisk. Och det var inte så att informationen kom till en, utan man gick till informationen och den befann sig i ett bibliotek eller motsvarande.
Och sen så kom internet och där satte slutparentesen i den här korta perioden i mänsklighetens historia. Eftersom att då plötsligt så blev, fick alla möjligheten att återigen på samma villkor vidarebefordra information. Och nu beter vi oss alltså med information som om den, den vore muntlig när den just är skriftlig. Och vilket betyder just att människor som kanske förutsatt och härjade om att de skulle vilja döda eller strypa någon ledarskribent runt ett matsalsbord och det enbart var otrevligt för dess närmsta anhöriga, idag kan göra samma sak på ett sätt som får en helt annan spridning. Och det där, jag såg det senast häromdagen i en Facebookgrupp som jag satt och kallsvettades lite grann över, där det var egentligen en sån här vedervärdig kedja av äckelpeckel som hade inträffat på, som traditionellt för nätet, som är att först och främst hade någon skapat ett satirkonto baserat på Anders Lindberg. För folk har upptäckt att om man skriver stort I istället för L så ser det väldigt likadant ut. Så, och med det satirkontot hade de skrivit det borde vara skottpengar på Sverigedemokrater. Sen hade den tweeten skärmdumpats och publicerats i en Facebookgrupp som alltså heter Röven och så vidare. Och där inne så löpte de då amok och var så här, han borde istället avrättas. Vi kan kolla upp på Ratsit var han bor och sen tar vi med oss tumskruvarna etc. Och sen följer den här välbekanta, just människor har så mycket fantasi när det kommer till tortyr. Och den grejen liksom utvecklades där. Och där sitter man just med den här känslan av att vet människor vad de gör? Nej, känslan som stannar är att de inte gör det. Apropå att deppa ihop. Samtidigt som vissa människor vet vad de gör och tjänar sitt levebröd både på att sprida desinformation och att det kommer nya affärsmodeller. Där är ju faktiskt viralgranskaren, får väl sägas, var ett exempel på en egentligen affärsmodell för kvalitetssäkring av information. Mm. Mm. Kan ni se några nya eller kommande affärsmodeller ytterligare, eller är viralgranskaren och trollfabrikerna, är det liksom positionerna som finns i det här pågående dragkampen? Nu när jag slutat på ena ska jag börja på andra. Nej, men du har ju hela den här crowdsourcing, men nu pratar jag liksom kanske inte att bekämpa information, det kan man också göra på med crowdsourcing och sånt. Och det är ju en mening crowdsourcing, för du får ju säkert massa tips när du sitter där också om att titta på det här och hjälpa. Men det är ju det här med att kunna gå in och använda andra människors telefoner exempelvis. Vi har ju Periscope TV som ju var aktuell här under Paris, där man så kan, där du själv kan fungera som en liten egen tv-station. Och det innebär ju då att du kan ju egentligen sitta i Stockholm och sen kan du följa vad som händer i Paris i realtid. Det är ju en typ av källa som ju kan liksom, om man nu har haft tiden att själv bygga upp det här och liksom, så att säga, validerat källorna och vet vilka personer det är som har de här, så kan man ju skaffa sig en uppfattning huruvida det här man ser nu på film är sant eller inte. Men då kan man ju tränga väldigt djupt in i ett skeende. Och det finns ju en massa såna här saker som man kan göra. Man kan följa Twitterkonton i ett visst område och se vad de rapporterar om och sånt. Det finns ju massor med saker som kan, så att säga, höja kunskapsnivån om ett skeende eller matpriser dyker och alla möjliga saker. Mm. Tänker du då också att det här är någonting som man kan göra om till rena affärsmodeller? Ja, det tror jag säkert. Det fanns ju en, jag tror aldrig de körde det, men Google pratar ju om den här, Googles tekniska chef pratar ju om någonting som heter Field Agent. Jag såg den, men jag har aldrig sett den i aktion. Men då kan du anmäla dig, det var ett par år sedan, anmäla dig själv som en field agent och sen har du en geolokalisering på och sen kan du då ta ett uppdrag om det nu visar sig att det kommer in en kund till field agent som säger så här, är vår hylla, står vår produkt på hyllan som vi har kommit överens om med det stora varuhuset? Och då klickar det till i din telefon och så kan du ta uppdraget. Ja, men jag är ju 400 meter från BOV. Jag tar det och så åker du dit och så filmar du det och sen klickar du det och så skickar du iväg det och så får du $10 för detta istället för att du skickar ut en säljare som ska också titta på att det här verkligen var så. Och det kan du då titta på vilka delstater är det som står på den här parkeringen med alla skyltar som står där, vilka är det som kommer handla, var ska våra reklamutskick gå. Det finns massor med grejer att göra på det. Orwellify. Andra förslag? Ja, men en reflektion man kan göra här är ju att nya, alltså den tekniska utvecklingen möjliggör ju också här i viss mån så att säga, att avslöja desinformation eller oriktigheter som sprids. Och det enklaste exemplet på det som vi alla känner igen, det är ju liksom vårt spamfilter. Det är ganska duktigt på att sortera bort det som är suspekt och att bara släppa igenom det som vi vill ha. Ibland går det fel, men det är en teknik som
vi har lärt oss att leva med och uppskatta och som funkar väldigt, väldigt bra. Det är klart att man kan göra motsvarande saker i andra sammanhang. Det finns ganska mycket datavetenskaplig forskning som handlar om att avslöja såna här då falska kundrecensioner. Man har gjort jätteroliga experiment där man har bett folk att skriva falska såna där recensioner och att skriva recensioner på hotell då där man faktiskt har bott. Och så har man lyckats träna upp de här algoritmerna att kunna skilja det ena från det andra. Inte fantastiskt bra, men mycket bättre än vad människor kan. För vi är också ganska dåliga på det där. Vi är fruktansvärt dåliga på det. Så att säga. Vi kanske tror att vi är duktiga på det, men det är vi inte. Så att sådana produkter kan man ju bygga. Och de kommer säkert att dyka upp här efterhand som de så att säga, blir mogna. Men det är ju nischprodukter, så att säga. Det är en sak att kunna skilja en falsk hotellrecension från en äkta. Det är en helt annan sak att så där i största allmänhet kunna skilja sanna påståenden från falska. Det sista, ja, men det är liksom, ja, det är till och med konceptuellt svårt att säga hur vi skulle kunna komma dit, så att säga. Men man ska inte glömma den aspekten. Tänk på spamfiltret och tänk liksom att det där kan hända på andra nischområden också. Jag tänker att möjligheten att gamifiera det här i skolan, alltså att på olika sätt göra en, för det är vanskligt med automatiseringsprocesser kring vad som är sant eller falskt. Det är ju alltid svårt, delvis eftersom att det inte tenderar att ha rätt eller det kan bli fel, och då ska man inte sätta sin tillit till det. Men också på grund av att man vill ju trots allt inskärpa någonting i ryggmärgen. Liksom. Vad tänker du om det? Jag tycker ju det är skrämmande att vi står här och pratar om att det finns en objektiv sanning. Mm. Överhuvudtaget så tycker jag det är jättespännande att diskussionen har hamnat där. Att vi är så överens, eller jag säger nu att jag inte riktigt är överens mer om det. Men ni verkar höra det utifrån mitt perspektiv. Att det finns en sanning och den sanningen ska man kunna hitta. Därför att min bild är också att det är det som är så svårt, att sanningen är ofta någonstans i någon sorts gråa filter mellan två olika ställningstaganden. Och det är kanske lätt när man hamnar i de här hatgrupperna där man vill mörda någon. Men det är inte riktigt den typen av källkritik som jag brukar närma mig. Utan jag närmar mig snarare det här när min son kommer och så säger han, du mamma, du vet, det finns självlysande katter. Och så tittar jag på honom och säger, nej, det finns inga självlysande katter, säger jag. Det finns det faktiskt inte. Så kommer han tillbaka en halvtimme senare och så han hittade ett svensk myndighet som har forskat på självlysande katter. Att man kan sätta in det i pälsen. Mm. Alltså, och jag bara, ha, finns det det? Och då blir jag liksom lite stolt över att den där sonen, han har ju källkritik. Även om han bara har det mot sin mamma. Då bara, är det här bara, fallet. Bara, det. Men det är jävligt bra faktiskt. Och han tycker ju att mamma är lite dum som inte tror på internet. Så då kan han ju liksom visa för mig att även om du är skeptisk jämt mot allt jag säger så finns det faktiskt möjligheter här att ta reda på sanningen. Och i mötet kring sanning så måste vi möta andra och andras perspektiv. Och det är ju det som är det centrala. Alltså det vill säga att vi får möta andra åsikter som vi gör här. Det vill säga min sanning sätts lite på kant när jag möter era sanningar. Och genast börjar jag fundera på, är verkligen min världsbild helt korrekt? Nej, nej, du har nog rätt. Det kanske finns en poäng där. Jo, och det är ju det viktigaste. Och här tycker jag att det är spännande med nätet. Därför att det är inte alltid vi får dem. Jag tycker det är spännande också att du sitter i de här hatgrupperna. Jag tycker det är lite rädd. Jag blir lite rädd också. Mm. För jag känner på något sätt så skulle jag vilja säga till dig, men har inte du ett ansvar då, Jack? Och se till så att det inte är så där. Och ta in andra som säger, nej, men det ska inte vara så där. Nej, nej, precis. Jag vill tro att vi har ett ansvar. Jag återkommer till det. Och det är ett ansvar i att vi möts och att vi pratar tillsammans om den värld och den verklighet som vi vill skapa. En annan sak som jag tänkte på, som jag tror det var du som pratade om, att det blir bara mer och mer bilder. Det var du. Alltså de här bilderna som vi befinner, det är också en värld. Är det någonting som vi är extremt dåliga på, så är det att läsa bild. Och tolka bild. Vi tror gärna att vi bara har tagit en bild. Jag vet inte vem det var som pratade om de här bilderna man skulle fota på hyllorna. Ja, så har vi en sanning. Men det är inte alls så att bara för att jag har en kamera med mig och kan fotografera av det så är det sant. Det beror på vinkel, det beror på var jag stod, hur jag fotograferade och så vidare. Det vill säga hur vi läser bild är också en kunskap. Ytterst handlar allt det här om kunskaper. Inte bara
om själva ämnet, utan det handlar om kunskaper om mediet, det handlar om kunskaper om de här kanalerna, om de traditionella medierna, såväl som de sociala medierna, såväl som internet. Det handlar om det, och det är det vi måste tillsammans. Jag har inte alla kunskaper, men ibland lutar mig på Jack och så tänker jag, wow, han har jävligt mycket kunskap, jag kan lita på honom. Ibland lutar jag mig på dig, och det är det vi måste göra. Vi måste crowdsourca kunskapen, för tillsammans kan vi faktiskt stå emot det där hemska, onda Ryssland. Eller vad ja, men det svåra, jag instämmer naturligtvis till viss del om att det som är så svårt är ju att vi sitter och försöker förhålla oss till att man kan sammanfatta vissa delar av det här som att det helt enkelt finns en massa olika vinklar på ett antal olika förhållanden och att de vinklarna sen sprids på olika sätt och vis. Men som jag ser det är problemet, jag är med på djupet i frågan, men jag är kanske lite för att försöka ta det i sinom tid. För att än så länge tycker jag inte riktigt att vi är där. Om vi skulle börja prata om liksom, den här typen av frågor som bottnar verkligen i någon sorts existentialism, för det blir ju ganska snabbt att man hamnar där, så kommer man att tappa ett gäng människor på vägen dit. Och att början till det måste nog vara, alltså jag har hört väldigt smickrande och kul att den här boken som jag har skrivit som handlar om spökhistorier på nätet används i olika skolsammanhang, eftersom att eleverna blir mer intresserade av att det är spökhistorier som man sen kan bedriva källkritik omkring. För att det är mycket roligare att bedriva källkritik omkring en spökhistoria, för den är spännande, än vad det är att bedriva det kring exempelvis, jag vet inte, är liksom fårgröna typ, alltså den sortens mer liksom bara det här är en övning, lös den liksom. Och det jag uppskattar med det och det, varför det är relevant, är för att det handlar för mig mycket just om att då börjar man ändå i ett tydligt hörn av det. Är den här spökhistorien sann eller inte? Och sann i meningen, har någon skrivit den som ett fiktivt verk? Och sen det är ju den typen av att börja gnaga på kanten som kan leda till de här insikterna om vad information verkligen är i den glidande skalan det verkligen är. Ja, men sen har vi ju, det är precis det du är inne på, men sen har vi också på internet allting från spökhistorier till avhandlingar som på något sätt försöker beskriva den verklighet vi lever i. Och här är ju liksom allt i underhållning, allt från underhållning till att du sprider dina vetenskapliga publikationer. Och det gör ju också att det är så svårt med källkritik. För det är mycket svårare att vara källkritisk mot en vetenskaplig avhandling än en spökhistoria. Men det är ju inte en vetenskaplig avhandling som vi vill att till exempel 12-åringar ska ta sig an imorgon. Nej, utan vad vi vill med 12-åringarna är väl troligen att liksom, den här saken du läser på just nu, heter den DN eller heter den Avpixlat? Mm. Och i så fall, vad betyder det för budskapet du tar till dig? Eller för den delen, heter den Sputnik eller heter, alltså hela den biten, att vi plockar in, att vi mycket mer grundläggande tittar på, vad är det här för platser? För att tidigare det som har funnits är att man läser en papperstidning eller att man läser något som står skrivet på en toalettdörr. Och där fanns det en idé om vad som man kunde värdera högre. Jo, absolut. Och jag håller med dig. Alltså, vi är ju helt överens. Jag tror dock, tyvärr, att de flesta gånger så är det inte så att man läser på DN eller Avpixlat längre. Utan jag tror att man läser på Google eller på Facebook eller på Kik eller på, om man är lite större, på Reddit. Eller, alltså det vill säga, det är samlingsplatser där man hittar länkar. Och det är inte alls ens man funderar på var jag liksom landade någonstans. Jag tror att vi är väldigt formade av vårt traditionella sätt att se på medier. Och det är ju där vi måste titta på, hur ser barnens medieanvändning ut? Och hur ska de lära sig att tolka den verkligheten? Och där måste vi vara med barnen i deras verklighet på internet eller i deras informationssökning och göra källkritiken tillsammans. Och det ska, visst ska det börja i roligt, eller visst ska det börja i ett behov, precis som min sons behov av att ifrågasätta mig började i hans behov av att bevisa att han visste allt, han hade rätt gentemot mamma. Det måste börja där, men det måste också gå vidare till nästa steg. Instämmer. Har vi kapat klart här nu? Nej, en viktig aspekt om jag får haka på, ja, är ju just insikten av att internet är inte en plats. Alltså det är ju slå in en öppen dörr att påpeka det, men ändå så står vi här på internetdagarna som om internet vore liksom en monolit. Utan det är ju precis som ni är inne på, en massa olika både källor, platser, perspektiv som möts. Och det är väl den första insikten om man ska kunna förhålla sig källkritiskt. Att internet är inte en sak och nationalencyklopedin är en sak, utan internet är just den här mångfalden. Mångfald på gott och ont. Jag tror också att det går inte att lära sig att vara källkritisk om man inte utsätts för de här
dåliga exemplen, så att säga. Det är ganska spännande när man tittar på forskning om hur barn till exempel lär sig att förhålla sig till reklam. Hur man då initialt när man ser reklam för första gången så sväljer man en punkt liksom. Men ganska fort så lär man sig att det här är ett annat typ av budskap än vad som, ja, en andra budskap som kommer från andra aktörer. Om man lär sig att förhålla sig skeptiskt till den där reklamen. Det lyckas man ju inte med om man aldrig får se reklamen. Så att på det sättet så är ju den här mötesplatsen med alla de här olika perspektiven på gott och ont ändå en förutsättning för att kunna skapa ett kritiskt förhållningssätt. Men är det kanske då också en av utmaningarna att om vi säger att förut så var det toalettdörren som var en typ av budskap, dagstidningen en annan typ av budskap, veckotidningen en annan typ av budskap. Helt plötsligt finns det, även om då inte internet finns, om vi säger så, så finns det ändå på samma kontexter. Du har allting i din mobiltelefon till exempel. Mm. Vad ska du då välja att vara källkritisk mot? Ja. Att lära sig navigera där är väl en del av, så att säga, mognadsprocessen. Att ja, bli en digital medborgare eller vad man vill kalla det. Och där är vi tillbaka på då. Det är naturligtvis föräldrar, men det är också skola och det är hela samhällets ansvar på något vis. Men det handlar också väldigt mycket om, alltså, det handlar också väldigt mycket om naturligtvis alltihopa i en gigantisk jobbig konjunktion och en kladd ihop som är den att härom sisten så cirkulerade det, såg ni möjligen på olika sajter, att det skrevs om ett sms som innehöll ett uttalat hot mot Göteborg. Och där så stod det att det var en historia egentligen som berättades där en person skrev ett sms som sen hade skärmdumpats och skickat vidare. Där det stod att min släkting jobbar på rättsvård någonting. Och den personen mötte en IS-medlem, citat stod det, som visade upp sitt medlemskort och jag vet inte, men en IS-medlem som sa, som skulle utvisas inom kort. Och IS-medlemmen och den här personen som var så släkt med den här människan som skrev det här smset sattes ner och pratade, och IS-medlemmen sa till slut: du, jag tycker om dig. Jag ska säga en grej till dig. Akta dig för att vara i Göteborg kring jul och nyår. Och sen så blev han utvisad. Och det där smset gick runt en hel del. Inte bara i det här sättet som vi kan kalla för en typ av dold mediekonsumtion, som är just den här när det är ett sms som massskickas vidare, som jag är väl någonstans ändå det mest fascinerande. Utan också att det twittrades en skärmdump av det, det facebookades och det fick ganska mycket delningar därmed, och det plockades till slut upp av olika mainstream-medier. Det intressanta är att den personen som har läst lite Bengt af Klintberg, this guy, känner igen ganska tydligt att det där är en vandringssägen, karbonkopia av en vandringssägen som uppstod efter 9/11. Där man sa att då var det en arab, eller som, om det var i USA så var det en arab som sa: akta dig för det här och det här, för då kommer du, då, jag tycker om dig, jag kommer varna dig för en plats. Och det var i Sydney, det var IRA-medlemmar som hade gjort detsamma i Irland. Det finns liksom ett antal olika platser där den här historien har vässats till lokalt. Och det var väldigt intressant att se hur den uppstod som på beställning just efter i den här situationen. Där alla var så uppstressade. Där vi hade en höjd hotnivå. Och att man får tänka på det, just att kontexten är allt. Vi kommer, och när vi är skiträdda över terrordåd så är det fullständigt logiskt att det uppstår vandringsägner om att det kommer inträffa fler terrordåd. Och att de naturligtvis också är anpassade efter precis vår miljö, precis vår plats. Och då handlar det ju om källkritik på det absolut jobbigaste sättet, det vill säga ryggmärgskällkritik. Att man faktiskt i det läget där man är rädd, där man är uppstressad, funderar på ett varv till: är det här någonting jag verkligen bör oroa mig för? Och i ännu högre grad skicka vidare. Liksom. Så där är ju, det tycker jag är liksom att sätta på spetsen hela den situationen. Är det det som då också kan ge en beredskap för när de traditionella medierna själva fångar upp budskap och kanske inte alltid själva agerar med riktigt den källkritik som skulle kunna önskas? Vi har ju i vår rapport tagit fram ett antal exempel på hur man explicit hänvisar, men vi har ju också massor med exempel på hur man bara fångar upp historier och packar om snabbt och skickar vidare. Det är ju en större utmaning, ja, att då ha perspektivet på hela informationskedjan. Det där exempel som jag tar är ju inte bara just själva källkritiken, utan det är ju vad det leder till i nästa led. Va? För det här är ju till för att påverka våra beteenden. Liksom. Du ska inte gå ner på stan. Va? Det ska se ut som i Bryssel. Och så kan vi ju inte ha det.
naturligtvis. Så att det ska ju trigga någonting, alltså ett beteende från vår sida. Men en sak som jag funderar på lite grann när det gäller den här nyhetsförmedlingen och tempot här är också att jag tycker, det har jag inget belägg för, utan det är bara en känsla jag har, kan jag stöta och blöta mer då, det är att det blir mera kvantitativ analys än vad det blir kvalitativ analys. Si och så många stödde det här, det är 800 som har twittrat vidare det här, etc. etc. Om man då drar exempelvis, om ni kommer ihåg det parallellen med, eller det kanske inte är en parallell, men 2011 när det var dags för Libyen, då var det ju nästan lite, jag ska inte säga att det var hallelujastämning, men det var, vi var ju ganska bestämda vad vi skulle göra för någonting, och vi hade liksom inga tveksamheter på att det här var rätt och så vidare. Och sen, men vi förstod inte vad det var vi gav oss in i, och man liksom gick in på djupet och tittade på stamfederationer och olika makter som stödde de här olika grupperna. Och där är jag då liksom lite orolig för att man nästa gång också ska liksom bli kvantitativ, därför att man liksom har förmåga att formulera någonting som appellerar och sen kan man rusa vidare. Men det där är jätteintressant, för att journalistiken älskar ju kvantifieringar. Mm. Det är ju jättehärligt att kunna skriva 363 498 istället för att behöva sitta och höfta. Och sociala medier, om det har gett oss något, så är det ju kvantifieringen. Mm. Hur många gillar det här på Facebook? Mm. Och då kan man sen inhämta det som. Och det där är en sån, när decemberöverenskommelsen lanserades så var det ju kort efter olika rubriker om att si och så många har skrivit negativt i Moderaternas Facebook-kommentarsfält om det här. Liksom, folket har vrålat ifrån lite grann. Den feelingen var kring de rubrikerna. Mm. Och det skulle man också jättegärna ha velat se en djupare ingående analys på. Också just hur mycket av det, för det är så förtvivlat enkelt att orkestrera en sån sak. Det är så enkelt att säga i någon Facebookgrupp, om den har 10 000 medlemmar, det räcker så, säga, dra dit till det där kommentarsfältet och skriv attans Kinberg Batra. Slut. Och sen så har man verkligen gjort en snygg protest som kommer få ganska mycket genomslag. Så att den här kvantifieringen är ju en olycklig kärlek, alltså, lite grann. Ja, för det är ju fantastiskt när man verkligen kan vara konkret och visa liksom. Det är förlockande och det blir, men det blir ibland ganska missvisande. Ja, det där är ju en sjuka. Man måste ju fråga sig, vad är det man kvantifierar egentligen? Vad säger den här siffran? Snarare än att man bara lyfter fram en siffra i syfte att verka mer vederhäftig. Och det är säkerligen ett problem i allmän mediekonsumtion. Det är också ett problem, kan man konstatera, för det har man också gjort spännande forskning på i den vetenskapliga kontexten. Man tar ett abstract som beskriver något forskningsresultat, och sen så gör man en version med en instoppad formel och en version utan en instoppad formel till kontrollgrupper som får då beskriva eller svara på hur vederhäftigt de uppfattar det här. Och den där matematiska formeln höjer trovärdigheten. Trots att det inte finns något som helst skäl för att ha den där egentligen, så att säga. En väldigt oroväckande observation. Vill ni, apropå oroväckande observation? Men det kan vi väl hålla på med hur länge som helst. Ja. Alltså seriöst, kan vi inte försöka vinkla det här till att det finns någonting vi kan göra? För annars känns det som att, ja, men här är allting bara helt hopplöst. Eftersom Twitter räknar antalet retweets, och när jag ser den där tweeten så ser jag att 225 personer redan retweetat den. Jag inser ju att den inte är sann. Men hur ska jag få 225 människor att säga, nej, den här är inte sann? Det är jag inte, Jacke Werner. Alltså, krasst. Det känns som att du blåser upp mig lite till... Krasst, nej men alltså, krasst så är det ju inte så. Det är ju det som är så svårt. Och vi ställer heller aldrig några krav på att vi... Men hur ska vi tolka de här siffrorna? Det är ju liksom, än en gång så finns det en aktör som vi inte kräver något utav, som bara levererar och som vi köper någon sorts information utav, som också är med i det här. Och det är de här tjänsterna. Det är statistiken på hur många som klickar på våra inlägg, det är hur många som läser det, hur många som delar vidare, hur många som gillar det, hur många som finns i Facebookgruppen. Allt det gör ju att vi blir mycket större än vad vi var. Och det är ju det stora och det fantastiska. Och det är ju resurser som vi ska använda precis tvärtom också. Inte bara säga, nej men det är ett jävla elände, nu kan fan inte göra någonting. Det är precis samma sak, vi kan använda det precis tvärtom också. Vi kan använda det för att göra saker och göra skillnad. Vi kommer ju att återvända lite till det senare under eftermiddagen också. Mm. Och vi kanske ska använda den här fantastiska resursen och bjuda in våra härliga gäster här. Vi har en fråga. Jag kommer med.
Förra veckan var det ett antal byggnader som hotades. Och då upptäckte jag plötsligt att information har, om säkerhetsläget har blivit en klassfråga. För det var så väldigt lite som kom ut om man inte visst kände rätt personer. Vad har ni för kommentarer till det? Ja, jag sa ju förut att information strävade efter att vara fri och den gör ju det, men den är ju inte det. Om vi då pratar, nu finns ju ett antal betaldatabaser du kan nå på internet eller på webben eller via webben som du måste då betala för att nå. Du kan köpa det själv, säkerhetsanalyser, om du har råd med det. Så att visst, det är absolut ett stort problem. Det handlar ju mycket om just någon typ av förkunskap som inte är automatisk, som just är att MSB är till exempel väldigt bra på att hålla sina läsare uppdaterade om vad som pågår, varför och var. Men då ska man naturligtvis veta att till exempel MSB är väldigt aktiva på Twitter, och den kunskapen kan man inte på något sätt ta för given, tror jag, utan det är liksom naturligtvis upp till var man hittar MSB någonstans. Så att, där är det väl... Jag vet inte, för så fort man vet var den informationen finns så upphör ju problemet att existera. Så där är det väl informationskampanj nästa för den typen av myndigheter kanske. Vi hade en fråga här borta. Jag tänker mer på det du sa, Kristina, att 255 retweets betyder att 255 personer tror på det här. Men det behöver ju inte betyda det. Nej, exakt. Och det är det jag menar, att 255 retweets kan ju också, hälften kan vara... Lite det som ni pratade, fallet Pippi. Den här personen är idiot som blir upprörd av det här. Ja, men det går och inte där att blir det ju lite att hoppet tänds, tänker jag. Att det är inte sanningen bara för att det är så många retweets. Nej, det är det som är så svårt att veta. Det går ju inte att tolka. Man kan ju tolka det hur som helst, både fram och tillbaka. Jag som inte tycker om att ha exempel som är så modiska eller hatfyllda brukar ta exemplet på en tweet som... Jag kommer inte ens ihåg vad han heter. Det var en väldigt enkel tweet. Han skrev så här: den här bilden har min kompis mamma tagit från Facebook. Och hon har ramat in den med likes och allt. Mm, just det. Den är jättefin. Det är alltså en väldigt, väldigt fin... Och så är det en bild med på en vägg hemma från någons mammas vardagsrum. Kan det vara? Vi behöver inte vara det. Och så finns det då en bild på två barn som går på... en liten grästuvegång upp i solsken mot ljus, och så finns det likes under. Kommentarsfält liksom. Mm. Ja, kommentarsfält. Och jag bara, det kan inte finnas en... Det är ju jätterolig. Alltså, den går ju att retweeta bara för att den är så himla rolig. Men alla retweetar den utan ens kommentera den, så vet man inte längre hur man ska tolka den. Är det så att man tror på det eller inte tror på det? Och så får man ju värdera det själv. Där försöker ju även branschen... Jag har fått demonstrationer av sådana här verktyg som bland annat Johan jobbar med, inte ditt företag då, men andra, om så här att vi suger in alla tweets här under en vecka. Och sen gör man då en semantisk touch på det där. Man blir ganska duktig på det. Man har lite svårt med ironi. Man har svårt med dubbelnegationer och sådana här saker. Men det stora problemet är ju vad representerar datan. Jag fick ett exempel. Vi har det här området. Tittare 50 som har tweetat negativt om Putin sista dygnet. Ja, men så ja, det bor ju 300 miljoner människor i det området. Vad tycker de andra liksom? Så det är jättesvårt att tolka datan. Ja, jo, jag tänker på att det finns en risk med att vi också tror att våra vänner är källkritiska. För skälet till att mycket valsar runt på internet är ju just att vi ser att någon har delat någonting från något medium, och vi känner att ja, men den här... Min nära vän eller något liknande har säkert gjort en god källgranskning här, så att jag reflekterar inte utan jag delar. Och hur ska man komma till bukt med det här utan att på något sätt misstro hela sin vänskapskrets då? Jag tror på misstro där. Jag tror på kanske ställa öppna frågor. Jag är inte säker. Hur tänkte du? Jo, precis. Jag tror också det. Och jag tror också att det där är... För där, förtroende är ju ingen... Liksom ingen påse chips, så att säga, obegripligt sagt, men förtroende är ju ingenting man förtroende är ingenting man bara kan så här, plocka med sig från affären och säga ja visst, nu har jag förtroende, hurra, utan förtroende är någonting man arbetar ihop. Det gäller alla, det gäller, och nu när alla har börjat kunna publicera sig, så kommer det också med att människor, oavsett om de kan sätta fingret på det de känner är förtroende, så kommer man ganska snart börja känna att jag
när den här människan delar någonting, då vet jag att det är for real. Och om den här människan delar något, då kan jag i lite högre grad till och med kanske avprenumerera på den personens poster, eftersom att man vet att därifrån kommer bara skräp. Så att där finns det ju en organisk process som växer fram av sig själv. Sen kan man på olika sätt vilja skynda på den eller ej. Liksom. Men där är också... Viralgranskarens, en av de inbyggda bra grejerna med viralgranskaren var att vi samlade på oss en Facebook-sida med 35 000 fans, tror jag det finns nu. 35 000 besserwissers. Och vi själva är ju besserwissers, så vi hade det väldigt kul tillsammans. Och det som är bra med den relationen är att vad vi gör, som jag ser det, var väldigt mycket att vi, när det kom in en lögn som var viral, så liksom svarvade vi till ett baseballträ, gick ut med det och placerade det i händerna på de här 35 000 människorna, och de sen gick ut i sina flöden och smackade tillbaka ryktet där det spreds. Så att där på det sättet så ger vi också verktyg till personer som vi vet inte kan lägga sin tid, för de jobbar med andra saker, på att sitta och vara källkritiska själva. Då är ju å andra sidan den automatiska följdfrågan naturligtvis, varför ska vi på något sätt upphöjas till en officiell sanningsbyrå på det sättet? För det gör jag när jag gör den, liksom slutledningen, så gör jag det. Och det ska vi inte göra naturligtvis. Men så länge människor har förtroende för oss, så kanske den liksom, samspelet kan få funka. Då avslutar vi med de orden och tackar så mycket för er insats. Tack. Med lite godis.